okej. Okay. Yep. Om den sista kabeln är svart yep. och den sista siffran i serienumret är udda. Japp, yep. Klipp vadå? Klipp den fjärde kabeln. Yes. Fjärde. En gul knapp, press, jag håller inne, den är blå. Släpp och kom igen, röd. Abort. Den är blå. Vänta, kom igen nu. Remsa. Vad hände? Dilla, klippa det. Gå till streamen. Jag ser. Står du där? Jag bara chansar.